Alltså Daniel Lindström la upp en bild på liksom när hans unge har den här... I The Grandpa Show den här veckan pratar vi om att resa statyer, ofullständiga karriärer och barn i trendiga kläder. Med så här gravida kvinnor. Det blir poppis nu. Back, back. Överallt Ann-Sofie Back. Du behöver inte ens vara modeintresserad för att se hur hon tonat upp över modesveriges absoluta mitt. Hipsters bär hennes namn i stora print med förhoppningen om att bli ännu hippare. När Sara ordnar fest, då vill alla komma. Och då menar vi alla. Han har vunnit Stockholmspriset, blivit utsedd som Stockholmshjälte. Han slappar helst med fiske. Och så vill han göra avtryck i världen värdigt en staty. Det tycker jag är coolt. Vad kul hörni att få ha er här i programmet. Lilla Beverly framförallt då. Ja, kul att vara här. Kul att vara här. Sara, du och jag, vi brukar fira midsommar ibland. Ja, det har vi faktiskt gjort några gånger. Men jag kan inte komma på första gången vi sågs. Nej. Jag vet inte exakt hur vi känner varandra. Och du har liksom förmodligen sett för många människor för att komma ha den. Ja, har du sett ett annat ansikte i Stockholm? Men när du till exempel, för alla som inte vet, så du är ju festfixare, fast vad kallar du mer? Producent? Ja, en helt fin titel. Kreativ producent på ett produktionsbolag som heter Indio. Tjusigt. Ja. Det är annat än Martin här bredvid som är producent, han är inte så kreativ. Men du kan få kalla dig det. Men då kan jag ta min relation är att... Ja. Jag har försökt att sälja till den här jävla affären så länge. Nu! Äntligen! Idag. Så är det här. Jaha, jag trodde det var tvärtom att vi var för okola. Men okej. Okay. Nej. Nej, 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 nej. Men nu är vi gifta det, ändå. Det är min relation. Just det. Men nu är vi, så äntligen nu är i mål. Ja, give me five. Le Grand Passion. Men visste du hela tiden att det är kläddesign jag vill bli? Det är mitt kall i livet. Ja, jag har ju funderat på det sen jag var kanske 14 eller någonting i alla fall. Men sen så ringde mig, det var ingen min släkt eller något sånt där som håller på med sånt. Så då ringde min mamma till NK Trend som fanns och frågade hur man skulle bära sig åt då. Jaha. Och det verkade ju så sjukt komplicerat med, man skulle kunna sy och rita och mönsterkonstruktion och ekonomi och PR. Och det är liksom, så, nej. Det där vill jag. Nej, det verkade alldeles för jobbigt. Så sen så jag la det på hyllan ett tag, pluggade vidare och sen igen när jag var 20 någon gång så började jag på konstskola. Så då hade jag det som mål igen. Okej. Okay. Du då Sara, alltså, min designkarriär. Nej, men nu sitter vi här och pratar om din karriär och den är ju liksom fantastisk, men hur fan hamnar du i det? Ja, men jag har velat ha så många typer av olika jobb genom alla år. Jag sitter fortfarande och tänker på vad jag ska bli. Jag vet inte riktigt. Jag tycker att det är kul att göra många olika saker. Jag skulle må dåligt av att göra samma sak varje dag. Och det har jag bevis på. De gånger jag har varit anställd en gång har jag varit, liksom, haft en arbetsplats som jag har gått till. Det mår jag uruselt av. Man ska liksom jobba ihop sina semesterdagar och sånt. Det funkar inte alls för mig. Så att träffa nya människor och göra nya saker varje dag, det får mig att må bra. Och därför gör jag många olika saker, för att då slipper det här 9-5. Ja. Var det ett okej svar? Eller var det... Ja, att du vill kunna vara din egen och göra din grej. Absolut. Jag vill vara min egen chef. Drivkraft. Ja. Ja, jag tycker inte om att ha en chef. Hur ser du på det, Ann-Sofie? Jag har ju heller inte varit så himla mycket anställd. Det är nog ganska viktigt att få göra som man vill. Är det en av dina drivkrafter? Liksom? Nej, jag vet inte om det är en drivkraft, men det är viktigt ändå. Uh-huh. Jag tycker inte om när det blir för styrt. Uh-huh. Och när man inte själv kan bestämma över sin tid. Särskilt som man spenderar så otroligt mycket tid med att jobba. Så är det läskigt att inte få bestämma själv. Ja. Uh-huh. Så det är väl därför jag har mitt egna. Ja. Ciao grandpa. Io amo gli uomini veloci in nero. Ja, och sen nu tog du fart då. När tog du den här riktiga farten? Nu.
Jo, men det var ju efter att Jenny började. Sen så hade ju hon en del att ta itu med. Ja. Så där, för att få ordning på grejer. Ja. Så det, men det är ganska nyligen. Det kanske är 2 år sedan eller någonting. Ja. Som jag känner att det är liksom lugnt i båten. Som liksom den stora majoriteten vet vad Ann-Sofie Back är. Innan dess var det kanske inte så. Där tror jag nog inte riktigt vi är än på långa vägar. Men runt Nytorget, ja. Ja, men ni gjorde ju stora kampanjer här nu med IF och med massa... Ja, jo. Så ja, det har väl börjat så smått i alla fall. Men du måste ändå säga att du, med tanke på alla andra designers i Sverige, så har du kommit ut... Alltså från den lite kräddigare gräddan så har du ändå tagit steget ut... Lite mer än många andra, i och med just de grejerna. Ja, jo. Var det ett svårt beslut att ta? Just if-grejen. Ja, till exempel. Men hela den grejen att bli mycket mer kommersiell. Från att just vara, som du säger, så här, lite svårare märket, om man säger. Jag kan ju fortfarande göra... Alltså, backkollektionen är ju väldigt differentierad. Så jag kan ju fortfarande göra saker som är rena showpieces eller riktat... Så det är olika delar som... Jo, fast varumärket påverkas ju ändå. Mm. Det är en balansgång, känner jag. Mm. Och vi har varit otroligt synliga, både liksom... Dels med IF-kampanjen, kanske för en större majoritet, och sen som med den här utställningen på Röska och Nationalmuseum som kanske är lite smalare. Mm. Så jag har någon slags ganska privilegierad ställning där jag kan göra både och just nu. Mm. Men samtidigt så ser jag ju farorna med... Ja. Så det är dubbelt, det är en balansgång. Mm. Jag ska hålla käften ett helt år, har vi bestämt. Så det här är ett undantag. Ja, fantastiskt. Tack då. Ja. Och du då, Sara? Var du liksom... Jag ska också hålla käften. Nej, förlåt. Ja, men vi har ju också en sketch i det här programmet som vi kallar Ventilen, där Maria Nora tolkar lite tidens tecken, och ett tecken i tiden är ju faktiskt det här med Tinder. Okay. Alltså, jag har upptäckt det här med Tinder! Hur bra är inte det? Hur bra är inte? Varför har ingen sagt det till mig? Alltså, typ det här. Den här killen, typ. Okej, han var lite för glad. Deppig. Alltså, för gul. Han var lite svår. Han? Hej! Hallå! Hej! Ja, men du hade ju inte... Du har ju inte bruna ögon, du har ju gröna ögon. Och ganska liten mun. Det här kan man ju inte pussas med. Och vad är det här för skägg, alltså? Kom igen. Nej, alltså jag är inte kräsen, men alltså det här var inte vad jag hade tackat ja till. Finns det någon annan app kanske man kan testa? Någon som är korrekt? Det här funkar inte. Jag är inte kräsen. Men alltså, att ditt namn nu då står för någonting så coolt så att alla Stockholms och Göteborgs hipsters klär sig i ditt efternamn, i pannan, ta med fan. Mm. Hur, är inte det konstigt? Det är lite roligt, för jag har ju verkligen, när jag var liten ville jag ju byta namn. Jaha. För det var så himla konstigt. Liksom. Back, jag ville bara heta Johansson eller något sånt här trevligt som alla andra hette. Det är ju ironiskt. Och jag vet inte, det gör mig liksom i blandade delar stolt och jätteobekväm. Ja, hur är det att möta någon på en after work av dina väninner eller kompisar och hen kommer med en back? Blues, vilket kanske inte finns då, men liksom, det känns det lite konstigt att prata med den personen. Nej, det är roligt. Det är ganska roligt. Vad som kan bli lite konstigt är att om jag möter dem på gatan kanske som jag inte vet vem det är och de har en väska, så undrar jag alltid, om de tänker på att jag också har en sån, och om de vet, känner de igen mig eller vet de inte vem jag är, och så blir jag väldigt jag blir självmedveten av det, och det är obehagligt att inte att det var bra med London. Det är så många där så man kan bara gömma sig. Ja. Man är helt obetydlig. Ja. Här är jag lite rädd för att någon ska veta vem jag är. Men såga du, kan du såga folk som har dina grejer på dig?
Alltså så här, fasen vad ful den där väskan, eller väskan var ihop med den. Men jag blir ju skitsur när barn har på sig mina grejer. Blir det? Ja. Alltså Daniel Lindström la upp en bild på liksom när hans unge har den här backreflexgrejen. Jag bara, what the fuck? Sen är det ju störigt också med så här gravida kvinnor. Det blir poppis nu. Poppis på stan. Nej, men det är roligt också. Det är liksom skräckblandad förtjusning på något sätt. Ciao grandpa. Guarda il crazy boy. För vad skulle du ha velat bli, eller vill du bli ihågkommen? Du kanske inte har gjort det. Nej, men det var att man var snäll. Det är ju bra. Ja, för att jag har också ett behov att jag vill liksom manifestera någonting av mig själv för mina efterkommande. Det är så viktigt för mig. Jag vet inte varför det är så. Och vad skulle det vara i sådana fall? Det här kommer låta jävligt narcissistiskt. Men om jag skulle göra någonting som är jättebra för samhället på något sätt, så att de till exempel skulle bygga en staty av mig. Jävligt blygsamt. För Sara vid tiden. Nej, men då skulle jag väl säga att mina barnbarn, om jag nu skulle få det, mina släktingar, typ min mamma, eller fan vet jag, man skulle kunna säga så här, fan, han gjorde något bra. Ja. Det kan vara en bok på biblioteket som jag har skrivit. I don't know. Det behöver inte vara en staty. Nej. Nej, men, jag vill ha en staty, det var en skitbra idé. Ja, nej, men, fan, en staty. Nej, men på något sätt så... Istället för svampen. Ja, han som är back. Det är plan liksom. Nej, men för du får ju din grej lite grann ändå, för att folk köper dina kläder. Mm. Folk går runt i dina kläder. Så att din manifestation i sig, att de har valt att köpa ett backplagg. Ja. Jag har inte gjort någonting hittills som jag tycker är så här, shit, det här ska jag bli ihågkommen för. Hur ser du på det, Ann-Sofie? Jag tänker ju väldigt lite på framtiden. Det är ju det min kompanjon gör åt oss, okay, så att säga. Gjorde jag det så skulle jag nog säkert nå över massa olika saker. Ingenting varar för evigt. Så jag funderar inte så himla mycket på det. Vad som vore roligt att se är liksom att ge den dagen när jag pensioneras och den som så här, ska ta över back, vem det är. Det vore roligt. Vem? Vilken chefsdesigner vi får. Ja. Några tankar? Nej, jag avslöjar inga namn. Spännande. Du då, Sara, finns det en rädsla för att bara fan, det blev det här? Men jag tycker inte att jag har lyckats någonstans än. Jag har typ nu förstått vad jag borde göra för något. Så att the best is yet to come. Ja, jättekul att få ha det här. Fantastiska människor. Ni bara skrattar. Tack för att ni kom. Fantastiska människor. Tack också Famous Grouse för att jag har fått inspiration att prata med människor som är famous for a reason, för det är ni. Jag tycker att vi tar ett litet järn i baren. Tack! Trevligt. Tack. Tack så mycket.